Hej, vad roligt att få vara med. Det här är ju en ynnest att få befinna sig i det här sammanhanget tillsammans med kollegor som jobbar med skolans digitalisering fast på en helt annan nivå i digitaliseringsdelen än vad det jag vanligtvis gör. För jag jobbar ju mot skola också, precis som skolfederation, men jag jobbar mot klassrummet och framförallt till att försöka få lärare att ta sig an uppgiften att förmedla och göra våra barn till digitalt kompetenta så att de kan ställa både kritiska och medvetna frågor kring den digitala vardag och verklighet som vi alla är en del av och där Skolfederationen eller alla digitala tjänster som vi bygger blir en naturlig del. Och det är ju, hur man än ser det, så är ju digital kompetens någonting som vi behöver för att kunna ställning till, förhålla oss till digitaliseringen. Jag har fått den fantastiska uppgiften att få liksom lägga någon sorts bas för det här seminariet och prata lite kort om vad digital kompetens är, varför man kan behöva det och hur man jobbar med det, eller hur skolan, och då tänker inte jag alls på nivån som Skolfederation jobbar med, nämligen huvudmannanivån, utan jag tänker mig snarare det lilla klassrumsnära eller läroplansnära, vilket är min ingång på skolan. Jag heter som sagt Kristina Alexandersson och jag jobbar också på Internetstiftelsen där jag är projektledare. Och precis som Åsa och Rasmus så jobbar vi med frågan och uppgiften att försöka få fler att vilja våga kunna använda internet både i sin vardag och i sin yrkesvardag. Och jag är ansvarig för vår tjänst Digitala lektioner som har sin funktion att ge material för att kunna undervisa i digital kompetens. Och det är också det som jag har tänkt att prata om, inte så mycket om digitala lektioner men om digital kompetens. Internetstiftelsen, vi drivs av en stark vision om att vi vill att alla i Sverige vill, vågar och kan använda internet. Och en förutsättning för att alla ska vilja, våga, kunna använda internet är att man förstår vad digitaliseringen innebär, hur digitala tjänster fungerar, varför det är viktigt att federera, varför det är viktigt med personuppgifter, hur vi ska förhålla oss till den lagstiftning som kommer med ny digital teknik och så vidare. Och det gör ju att vi gör många satsningar. Vi har tjänster som Skolfederation, men vi har också satsningar som bygger på att vi helt enkelt försöker folkbilda kring digitaliseringen. Och digital kompetens, ja, vad är då egentligen det? Ja, det, om man tittar från ett skolperspektiv eller om man tittar från skolan så är ju det en central del att pedagoger har en digital kompetens eller en förståelse för den digitala vardagen. Det är ju en central del av skolans digitalisering. Det är ju svårt att anamma en teknik som man inte förstår eller som man känner sig fientlig i förhållande till. Och därför behöver man kunskaper och en grundläggande förståelse och kompetens och säkerhet kring att kunna använda den och förstå varför den fungerar på ett visst sätt. Det är ju inte alltid så att även om vi beskriver digitaliseringen som någonting som kommer förenkla, förändra eller förbättra verksamheten, så är det ju inte alltid det som verkligheten eller vardagen innebär för den som ska använda de digitala tjänsterna. Därför att det finns andra saker som man behöver ta hänsyn till och då blir det viktigt att ha digital kompetens. Vad är då digital kompetens? Ja, det finns ju flera ingångar och jag har valt att använda TPAC-modellen för att försöka ge en bild av pedagogers digitala kompetens. Det handlar dels om att ha en teknisk kompetens, det vill säga förstå när och hur man kan använda digitala verktyg, när och hur och varför digitala verktyg fungerar på ett visst sätt, varför det kan vara, eller varför det är viktigt att ha en tjänst som bygger på säker inloggning eller på att man skyddar barns personuppgifter. Det är liksom ren teknisk kompetens och det behöver pedagogerna, för annars kommer de inte anamma eller förstå varför de ska använda datorn eller projektorn eller varför de ska använda ett visst digital resurs. Så digital kompetens bygger på att dels att man har teknisk kompetens, men upp på det så behöver man ju ha en pedagogisk kompetens. Det vill säga man måste kunna ta ställning till, fungerar den här tjänsten
i förhållande till den pedagogiska situationen eller det lärande eller det stoff som vi ska arbeta med i det här klassrummet. Ibland så kommer den pedagogiska kompetensen krocka med behov som finns utanför skolan. Men man behöver, och det här är ju liksom, och det är ju viktigt när det kommer till digitala nationella prov, den pedagogiska kompetensen, och också förbereda och jobba med lärare i förhållande till att de behöver använda sin erfarenhet av hur de ska möta eleverna inför de frågor som finns i förhållande till den teknik som man ska använda. Och så slutligen finns det ju i undervisningen kring och med digitala resurser också ett behov av ämneskompetens. Det vill säga att man kan landa i och säga så, ja, men jag som svensklärare behöver använda det här för att det kommer att göra att mina elever kan utveckla sina svenskkunskaper. Eller jag som mattelärare behöver ha de här kunskaperna för det. Så sammantaget blir liksom delar av alla de här aspekterna en del av lärarens digitala kompetens. Så digital kompetens är inte bara det som vi sen kommer att förmedla till eleverna eller det som vi tänker, utan den är mycket större för pedagogen för att den ska kunna liksom manövrera i det här landskapet som digitaliseringen och digitala verktyg medför för undervisningen. När Skolverket har definierat digital kompetens för elever och i digital kompetens i undervisningen, så har man lyft fram 4 aspekter, och de här delarna blir ju då centrala att lyfta in i undervisningen. Och jag tänker att när man pratar om pedagogisk digitala kompetens och vad de ska förmedlas, så bygger det på de här 3 aspekterna som sammantaget ska samverka. Men sen måste man också förstå att digital kompetens i sig har ett eget innehåll. Och Skolverket har sagt att digital kompetens beror av de här 4 aspekterna som handlar om att använda och förstå digitala verktyg och medier. Och jag vill verkligen trycka inte bara på det där använda, för nu har digitala verktyg blivit så enkla att använda. Så vi tänker oss att, ja men vi tänker oss många gånger också att barn förstår precis hur de fungerar. Bara de kan hitta den här wifi-symbolen så har de liksom förståelse för hur wifi funkar, eller så förstår de vad internet är. Men det är inte så, utan vi måste hela tiden överbrygga förståelsen och prata om varför fungerar den här tjänsten här, varför fungerar digitala verktyg på det här sättet. Så förståelsen av digitala verktyg och medier är lika viktig som att kunna använda dem. För det är först när vi förstår som vi kan ställa kritiska frågor och förstå varför de fungerar på ett visst sätt. I den digitala kompetensen ligger också att man ska förmedla en förståelse för digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Det vill säga att man ska kunna sätta digitaliseringen i relation till barnen och det samhälle vi lever i. Vi ska i vår digitala kompetens, eller i lärarens digitala kompetens eller undervisning kring digital kompetens, kan man också lära elever att ha ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt i förhållande till digitala tjänster och medier. Det här faller ju också tillbaka på pedagogen och ytterst då på den som ger pedagogen resurser för det. Så att digital kompetens ligger ju på alla nivåer. Och sen ska man kunna lösa problem och omsätta idéer i handling. Det är liksom Skolverkets definition av vad digital kompetens är och vad lärare ska förmedla till barnen. Och det här är ju dessutom ett material eller ett stoff som rör sig hela tiden med att verkligheten förändras. Så digital kompetens behövs ju i undervisningen och hos våra elever och hos våra lärare, för att det är en del av allmänbildningen. Det är en del av vårt samhälle, vårt sätt att leva, vårt sätt att vara. Ja, och då brukar man kan ta såna triviala saker som att just nu pågår en kampanj på Facebook om att man kan vinna en kaffebryggare. Men i själva verket så är det egentligen bara en attack där man vill få ut dina personuppgifter. Man försöker också lura dig att anmäla dig för att man ska kunna få kontaktuppgifter, fungerande e-postadresser. Det här behöver man, det är ett kritiskt medvetet förhållningssätt gentemot den digitala vardagen. Och här behöver man då veta, ja, men vad är skillnaden på en riktig Facebook-sida eller en Mockamasters riktiga Facebook, liksom, vad ska man säga, vad heter det, etablerade
företagshemsida jämfört med den här bluffsidan. Och det här kan ju upplevas som ett otroligt trivialt exempel, och tycker jag, men vadå, det behöver man väl inte. Men det är ju samma kunskaper som vi använder för att sen värdera kampanjer som handlar om ren desinformation, som att socialtjänsten kidnappar muslimska barn. Det är samma mekanismer och samma beteende som används. Så att vi behöver ju den digitala kompetensen för att inte bli lurade eller för att inte bli, vad heter det, nyttiga idioter i ett spel som handlar om desinformation eller om att beskriva verkligheten på ett visst sätt. Och det här är ju en utav skälen till att man kanske, eller inte kanske, utan till att vi faktiskt tycker att det är så viktigt med digital kompetens. Det handlar också om att veta hur man får använda material som sprids i sociala medier eller på internet. Det här är Arne Anka, och anledningen till att jag har valt Arne Anka är inte för att han är fri, utan därför att hela liksom, idén bygger på att han leker med någon annans varumärke. Och det där är ju en spännande dimension, speciellt idag när vi ser att digitaliseringen, AI, och vi behöver inte skapa något själva. Vem är det då som är skaparen? Vem är det som är upphovsman? Och hur ska vi förhålla oss till det? Det är också en del av den digitala kompetensen. Men jag skulle också vilja säga en sak som är sådär, som jag alltid fascineras över när jag hamnar i sammanhang där vi pratar om digitaliseringen. Det är ju nämligen det här språket. För att förstå hela den här verkligheten så behöver vi också utveckla ett gemensamt språk kring de här verktygen och den digitala världen. Så när vi bygger tjänster som skolfederation till exempel, så behöver vi gemensamt sätta begrepp. Vi behöver förstå begreppen. För det är nämligen så, har vi inget språk för det så kommer vi heller inte kunna förstå det eller kunna hantera det. Och det här är också en del av den digitala kompetensen. Vi behöver också en digital kompetens för att kunna värdera vem som befinner sig på andra sidan skärmen. Det är avgörande att vi kan ta ställning till det så vi slipper bli lurade. Och så har vi ju den stora frågan om AI och hur och när och vad är en AI egentligen? Och kan man få, jag lyssnade på radion i morse och då sa de att ja, men med AI kan du få svar på alla frågor. Ja, frågan är om du kan få svar på alla frågor eller om du får en spegel och får ett svar som passar dig i den situation du befinner dig i. Och vad gör det med oss om vi dessutom marknadsför eller pratar om den här verkligheten som intelligent? Och det är den ju på ett sätt, men också som tjänster som kan ge oss svar. Men vad är det för svar vi får och hur ska vi förhålla oss till dem? Och hur utvecklar vi och använder vi dem för att lösa liksom, problem och omsätta idéer till att skapa nya saker? Det är viktigt för den digitala kompetensen. Ja, vi har som sagt digitala lektioner och den bygger på att vi har tagit fram ett lektionsmaterial för skolan. Så här finns det över 140 lektioner inom olika områden som alla rör digital kompetens. Och framför allt med fokus på att förstå digitala verktyg. Inte huvudsak att använda, men att förstå för att få ett gemensamt språk, för att få ett kritiskt och medvetet förhållningssätt, för att få möjlighet att kunna omsätta idéer och lösa problem med hjälp av digitala verktyg, för att förstå digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Men digital kompetens i skolan handlar ju också om att det är en central del utav lärarnas yrkesutövning. Det vill säga att det är en central del utav alla vårs yrkesutövning. Ibland så låter det som att skolan inte är digitaliserad, men det är den ju onekligen genom att i stort sett all administration ligger på digitala skolplattformar. Och det är också en del av den digitala kompetensen att kunna använda, men också förstå varför de fungerar så och kunna ställa krav på att man kanske kan förbättra, man kanske kan förändra, eller man kan förstå varför man inte kan förändra skolplattformarna eller hur verktygen eller de här tjänsterna tas fram.
Ni har också alla digitala lärresurser. Att känna till, att kunna använda och förstå när man kan rekommendera och använda dem. Eller rekommendera till elever och hur man kan använda dem i sin undervisning. Det är också en central del av lärarnas yrkesutövning. Sen är ju som sagt, det är en del av undervisningen. Och här är ju mitt hjärteområde och det är det som jag jobbar med. Det vill säga jag jobbar med att få lärare att förstå att digital kompetens som sådan inte kommer automatiskt till våra barn genom att de växer upp i en verklighet där internet och digitala tjänster är en självklarhet. Det är inte så att de kommer att ställa kritiska frågor eller vara kritiskt medvetna bara för att de har haft YouTube i fickan hela livet. Eller bara för att de vet hur man delar en film på TikTok. Det är viktigt att problematisera, diskutera, lyfta och prata om hur vi ska förstå den här verkligheten. Och då har vi valt att säga, istället för att prata om digital kompetens som fyra stycken olika perspektiv, så säger vi att det består av fem skolämnesområden. Det handlar om digitaliseringen. Det handlar om att förstå hur digitaliseringen fungerar. Varför känns det som skolfederation behövs? Vad GDPR eller vad personuppgifter är? Så att alla barn kan få möjlighet och förståelse för att de har rättigheter. Även i förhållande till den digitala vardagen. Det handlar om att kunna ha källkritik. Det handlar om att utveckla en värdegrund. Det vill säga att känna att man är schysst och trygg på nätet. Men också att vi kan bygga ett demokratiskt samhälle. Som är beroende av digitala tjänster, av digitaliseringen. Och där digitaliseringen verkar för demokratiska värden fullt ut. Med hjälp av våra barn och vår skola. Det handlar om att utveckla kompetens kring teknik och hur teknik fungerar. Så att man förstår säkerhet och kan förhålla sig säkert till den digitala vardagen. Och det handlar om att lära sig programmering, både analog och digital. Ja, lärares digitala kompetens handlar ju också om att kunna använda eller förstå hur man ska jobba med digitala nationella prov. Det vill säga, digitala nationella prov är ju någonting som kommer att ställa och utmana den digitala kompetensen. Dels för att det är en digital tjänst som man ska förstå och kunna använda. Och i det där så behöver lärarna använda hela sin del utav den digitala kompetensen. Så i skolans vardag så är det självklart, eller idag är en yrkesverksam lärare helt beroende av att den faktiskt har digital kompetens. Och det är inte självklart att de har reflekterat eller funderat kring det här. Och det skulle jag vilja, om ni är huvudmän eller jobbar med lärarkompetens, alltså utveckling, så skulle jag öppna för möjligheten att faktiskt diskutera och problematisera och öppna för samtal och dialog kring den digitala verkligheten och vardagen. Därför att det är först när vi börjar göra det som vi kommer att få ut bland barnen och eleverna, och det är också då vi kommer att få en ökad förståelse, tror jag, för varför digitala tjänster fungerar som de gör och varför de kan underlätta och hur de ibland kan problematisera. Ja, digital kompetens i skolan handlar om att ha teknisk kompetens. Det handlar om att använda sin pedagogiska kompetens. Och det handlar om att ha ämneskompetens. För att den digitala kompetensen beror av alla de här delarna. Det är på så sätt vi kan få lärare att utveckla både elevers digitala kompetens. Och fortsätta sin egen resa med att utveckla sin egen digitala kompetens. Ja, jag vill också slå ett slag för att vi har fantastiska läraranledningar. Om ni inte har sett dem så kan man ladda ner dem på digitala lektioner. Där ska jag säga tack. Och jag har hållit mig inom tiden också.